Jag säger inte att Palmemordet inte är tragiskt, men polisutredningen är ju fan så mycket mer tragisk. I 20 år har det suttit bleka snubbar i manchesterkavajer och kliat sig i skägget uppe på Rikskrim för att lösa det här mordet. Vad fan? Hur mycket måste man ha gjort bort sig som snut för att behöva jobba på Palmegruppen? Nej! Jag gör vad som helst! Inte Palmegruppen! Vad fan, snälla! För att de behöver sitta där medan riktiga poliser går förbi och bara kikar in. Hur går det? Jo, det har varit lite trögt nu i 20 år. Palmemordet. Alltså nu säger jag inte att de har hittat på Palmemordet, utan själva versionen av Palmemordet. Det är klart att Palmemordet är en av de mest tragiska händelser som vi som kollektiv har upplevt liksom i Sverige. Det säger ingenting om. Men om kvällstidningarnas teori kring Palmemordet stämmer, då är det fan ännu mer tragiskt. Därför att den teorin går ju ut på att det var Christer Pettersson som sköt Palme. Inte för att Palme var liksom en outspoken statsman som hade sagt fel sak till fel personer. Liksom, utan han sköt Palme i så fall för att han blandade ihop honom med sin gamla kompis tjacklangaren Sigge Cedergren. Det är tragiskt. Då hade vi i så fall kunnat rädda Palme med en ny kostym. Liksom. Det är det som är riktigt tragiskt med teorin. Men sen finns det ju några luckor. Det första luckan det är det här att Sigge Cedergren, han var ju dödssjuk när det här hände. Han låg ju hemma i sin lägenhet. Christer Pettersson kände ju honom, hade väl säkert nyckel. Om han hade velat döda Sigge, han hade väl bara gått dit, kvävt gubben med en kudde och gått hem igen. Liksom. Det är den första lilla luckan. Nästa lilla lucka, den tycker jag är spännande, det är att alla vittnen från mordnatten, vartenda ett har sagt, mördaren rörde sig smidigt och spänstigt upp för trappan. Jag vet inte om ni har sett den här trappan vid Tunnelgatan. Det är typ 200 trappsteg, asbrant. Christer Pettersson smidigt och spänstigt uppför där eller Christer Pettersson på en parkbänk? Liksom. Nah, det är någonting som inte riktigt stämmer i teorin att det skulle vara Krille som sprang upp där. Sen har vi nästa lilla lucka, det är det här vapnet, Mockfjärdsvapnet som var mordvapnet. Liksom. Det var det han sköt med, det hette ju Haparandavapnet när det försvann 79, sen blev det Mockfjärdsrevolvern vid ett postrån 83. Hade du fått vara borta lite till hade det väl blivit typ Åsa Nissebössan eller någonting, inte vet jag. Men så hittar man ju Mockfjärdsrevolvern. Så här, vi har hittat Palmevapnet, Expressens egna dykare. Så här, nu har ni kastat en pistol i någon sjö och åkt hämtat den. Liksom. Nej, men då visade det sig då att den här hade ju legat där i den här sjön sedan 83. 3 år innan Palme blev skjuten. Liksom. Så det var bra, då lägger vi ner det här spåret nu. Nej, då kommer en polis ut. Och bara, ja, vi ska inte avfärda det här spåret riktigt ännu. Utan det kan vara så här att man har tagit upp revolvern ur sjön, använt den vid mordet på statsminister Olof Palme och sedermera kastat tillbaka revolvern i sjön. Aha, okej. Okay. Så att kvällstidningsversionen av Palmemordet är alltså så här att Christer Pettersson vaknar, känner sig lite smidig och spänstig en morgon. Han tänker, jag ska ut och knäppa min gamla polare Sigge Cedergren. Jag behöver en revolver. Han har delat cell med Mockfjärdsrånarna. Så han råkar ju veta att det ligger en nästan sprillans ny uppe i Dalarna. Han tar bilen upp. Och det här måste ju ha varit i slutet av februari. Även om han hade lite framförhållning. Den här sjön måste ju ha varit bottenfrusen. Men Krille, han är ju gammal attackdykare. Han bara sågar upp en vak, dyker ner. Hämtar den här revolven, åker ner till Stockholm. Går ut på stan, hittar sin gamla kompis Sigge Cedergren. Han är ute och går. Han reagerar inte en sekund över att han är på dejt med statsministerns fru. Nej, det är ingen konstigt. Skjuter honom och rör sig smidigt och spänstigt hela vägen tillbaka upp till Dalarna och slänger i pistolen i sjön igen. Det är det som är teorin. Liksom. Märklig teori. Tack så jättemycket för ikväll. Ni har varit helt underbara. Tack så mycket.